It's Monday! And you know what? It's my birthday! Can you believe that? I can't keep it! It's too much joy! So good! So good! I got a room! Oh my god! I feel like... I can't breathe! It's too much excitement! I can't keep it for myself! Ashane, move your shoulder! Move! I know you want to move your shoulder! Move! Move! So nice! So nice! Oh my god! Move your shoulder! Oh, I need some fresh air! I can't keep it! I love this game! It's over! I'm crazy! Ett synnerligen varmt sätt att önska alla varmt välkomna till Studio Allsvenskan. Vad var det vi kollade på här, Henrik? En djurgårdare eller något? Ja, man kan ju tro det eftersom det är så här vi alla känner idag efter matchen igår mot Göteborg. Men det var Patrice Evra. Ja. Han har ju en riktigt bra Instagram. Så vi kände att vi var tvungna att visa den här för alla som har missat Evra. Ja. Nej, men det känns ju otroligt bra. Shit, vad skön och glad och lite så här. Vad du sa innan när vi kollade på det, eller vad du sa, hög på livet lite. Ja, ja, verkligen, verkligen. Han är nästan bättre än Crespo Camara och Josh Wicks, våra favoriter. Ja, ja, han är där uppe och tassar i de markerna. Studio Allsvenskan heter programmet, är varmt välkomna hit. Och vi dundrar igång direkt med då en av, för det har varit flera matcher man skulle kunna utse till veckans hetaste nästan. Hade matchen igår, Blåvitt Djurgården såklart också. Men vi koncentrerar oss till att börja med på Malmö Östersund. Som blev kanske veckans match på grund av hur den såg ut och hur det slutade och vad som hände. Verkligen. Vad var det som hände i den här matchen egentligen? Det var allt hände. Ja, exakt. Inget som inte hände. Nej. Nej, men det är ju tre röda kort, stolträffar i mängder, ribba och sent avgörande för tredje matchen i rad för mästarlaget Malmö. Ja, och då har någonting hänt tre gånger så kan man ju dra slutsatsen att det inte är en slump eller tur eller något annat längre. Mm. Är det liksom, är de så här mycket starkare än sina motståndare? Är det därför de vinner så många matcher nu, ändå tre sent? Eller hur tänker ni kring det? Ja, men de är ju, så är det ju helt klart. Kolla på vad som händer när Malmö får sina utvisningar. Där Magnus Persson styr om lite i taktiken, går ner på en fembackslinje och låter Jotun och Tinneholm sköta kanterna och Levicki får gå ner i mitten. Och de bara satsar på kontringar och liksom lyckas. Persson som har varit ifrågasatt tidigare. Han har varit extremt ifrågasatt. Speciellt av djurgårdare, vilket jag tycker är lite oförtjänt. Om man ska se till... vad han har gjort och så. Det är nog mer personligt agg där mot honom. Ja. Men det är en bra tränare. Han lyckas med det mesta nu. Slänger in Erdal Rakip som avgör den här matchen. Och vilket annat lag i Allsvenskan skulle spöa Östersund med nio man på plan, åtta utespelare. Det är otroligt starkt. Och inte bara spelarna utan även taktiken. Ja. Väldigt snyggt. Är det inte lite grann, alltså, jag tycker du formulerade väl men kanske lite snällt, att det kändes som att det satt svarta gamar och alla möjliga fågelslag på alla möjliga telefonledningar och väntade på att se Persson bli den första som skulle falla snabbt. Mm. Det här kändes som en sorts mandomsprov. Fixar han det här? Och han fixade och som han fixade det. Så kommer han kanske att klara sig och verkligen bevisa för folk att jag är tillräckligt bra för att vara på den nivån han är på nu. Och lyfta ett lag med nio man och vinna. Hur tänker du kring det, Filip? Ja, han fick ju börja uppförsbacke. Ja. Han hade ju ingen med sig när han klev in på tränarposten i Malmö. Allan Kuhn får gå efter att han har vunnit ett SM-guld. Ja. Och där ska han göra det ännu bättre. Han ska inte bara vinna SM-guld utan han ska nästan leka här med ett SM-guld. Ja. Och nu ser det ut, de har några poäng upp så de klarar ju att tappa med en förlust eller två och ändå ligga i topp. Men det finns en grej som jag tänkt på här och det är att han kommer klara Allsvenskan, absolut. Men han är inte anställd, han är inte värvad för att han ska ta Allsvenskan. Han ska ta Malmö ytterligare ett steg, han ska ta dem in i Europa och Champions League. Ja. Och där tycker jag att de inte har truppen på backsidan just nu. Mm. De kommer att värva minst en riktigt bra mittback i sommar. För av det vi har sett hittills av Lasse Nilsson som är värvad för att vara snabb direkt från Klubb Brygge. Han hängde inte med nu mot Östersund. Och vi har ju Frans Brorsson som åkte på det här vansinnigt röda kortet. Ja. Som inte heller håller. Och det kommer inte hålla på Champions League-nivå. Om man jämför med vilka typ av backar Malmö hade förra gången de kvalades till Champions League. Med bland annat Marcus Halsti och Erik Johansson som är
betydligt bättre. Så att jag tror att det kommer bli svårt i Champions League. Det har man ju trott tidigare också. Men de behöver verkligen få in någonting där framåt. Och det blir en prövning för Persson. De tappar ju också Kari Arnason som var riktigt viktig i backlinjen. Och nu får man se, nu möter de ju Hammarby i nästa match. Och då snackas det om att Lewicki ska gå ner på mittbacksplats och att Windheim ska spela ytterback med avstängde Brorsson och Safari. Mm. Så de sätts ju på prov redan där i en backkonstellation som de inte alls är vana med. Vi ska kolla lite, vi ska gå vidare till omgången. Bara nämna kort till om Malmö när det gäller Champions League-satsningen. De har ju dragit iväg, vi återkommer till tabellen sen, men de leder ju redan med ett antal poäng här. Är det det, kan äventyret i Europa, ganska oavsett hur det går, vara de andra lagens chans i Allsvenskan att komma ikapp Malmö? Med tanke på att du säger att de kanske inte har truppen för den satsningen, men de kommer göra den satsningen. Riskerar de att tappa liksom i Allsvenskan då? Att inte kunna orka då vinna den här typen av matcher som man gjort tre gånger med sena mål? Jag tror inte det, med tanke på hur mycket de har roterat nu. Och för min del handlar det bara om backarna. Ja. Framåt, offensivt, mittfältet och ytterbackarna och allt det, anfallarna. Där har de kraften och, för Allsvenskan. Ja, för Allsvenskan. Ja. Och de kan verkligen rotera på spelare. Det är ju bara att kolla, de slänger in Erdal Rakip som avgör nu. Ja. Tidigare så har de slängt in Berget och Eikrem och de har avgjort. Så att de kommer kunna rotera. Då har inte ens Svanberg spelat knappt någonting ännu, som var steket förra året och en ung ny talang och även Sanna håller ju liksom Allsvenskan, så att jag tror det, absolut. Men det är Champions League, de exakt, men tar man de poängen som de faktiskt hinner tjäna in innan sommaruppehållet, om de fortsätter spela som de gör, då har de ju råd att torska några matcher på sommaren när Europaspelet är samtidigt. Ja. Så de kommer ju fortfarande leda Allsvenskan, ingen tvekan, ser det som det ser ut nu efter 8 omgångar. Ja. Vi ska ta och kolla igenom lite omgången då. Vi börjar med Sirius Elfsborg, där vår vän Henrik har varit och träffat en annan god vän. Vi tar och kollar lite grann på det. Hello Josh, this is Henrik. Hey. Hey. Hey Henrik. Hi, how are you doing? I'm good. Tired, but I'm good. Yeah, great win last night. Thank you. It was nice. It's all good. Yeah. Can you tell me a little bit about the game? What's your opinion? I think we played good. I think we played good football, even on the conditions of the field. Yeah. Maybe it doesn't feel good to give up an early goal, especially with the ball bouncing around. But after the goal, we really buckled down and played our game, and it was a good performance for the guys. That's a dominating performance, I think. Yeah. Any players that was better than the usual? I think collectively we played really well. I think Johan Eichfeld on the right back position did really well with Alex getting up and down the field. Keely Sarpo always plays this game, and Moses really was strong for us up top. In general, I think everybody performed really well yesterday. Not more than I expected of them, but pretty good. Yeah. How about your own performance? I didn't have so much to do. I think I should be better on the first goal, personally. But I think my positioning was pretty well. Positioned for balls that came over the top, and to play with my feet with my defenders and my midfield. My distribution was a little bit off in the first half. Yeah. I was missing my strikers too deep, sometimes too wide. So I think that could be better. But overall, I feel good about it. Yeah, cool. And what about the opponent, Salzburg? There's been a lot of rumors going around that the players are against coach and they are, they're not in the best shape right now. What do you think about them? I think from the midfield, I think it's pretty dangerous. Yeah. And their left winger was pretty dangerous. Yeah. But overall, I think they didn't seem on the same page together on the field. They try to play the long ball and pick up the second ball, but I don't think they didn't show dominance collectively. Yeah. They had a few individual players that were really good and created some dangerous situations for their team. Yeah. But on a whole, I don't think they were on the same page as a whole. Did they fight for each other like a team should do? A few players did. Like I said, a few players they gave everything for their teammates and for the club. But I think some were not. You kind of tell by the body language. I mean, they had a red card towards the end of the game, so they felt depleted. But there was like four or five guys that were not giving up. Like the strikers never gave up, and the two guys in the midfield they fought for every ball and every play.
But like I said, it just didn't look like they were all on the same page. Oh, okay. And now on Wednesday you're playing against Östersund away. Yeah. That's going to be a tough night. Yeah. What's your expectation of that? I expect a very tough fight, a very, very good game end to end. I expect an offensive game, actually. So I'm going to be ready for that. But I know that Östersund plays really good football, man. They're really strong at their home field. And coming off of the loss to Malmö, yeah, they did. I know they're going to be up for fighting up a few points, so I'm expecting a dogfight. hopefully, I'm the pit bull in that fight. Yeah. As a goalkeeper, do you like look at any players before the game? Do you get any like videos or anything to get extra? I watch all the games personally, and I watch highlights, and I get an idea of the attacking players, which ones, you know, are crafty and like to play with moves, and because it lets me know how they'll shoot or how they'll try to shoot. So I definitely watch footage in games and players in general. And when you're talking about Östersund, you got to watch basically every one of their players can create, and every one of their players dances. Some are just straightforward, but most just shoot directly and like not try to put any moves, but then you have other players that are crafty and will try to trick you out and do those types of situations. So, you know, I definitely watch those and try to get that in the back of my head. So if I get caught in a situation where I'm going against that player, I can kind of read them a little better. Okay. Well, thank you for your time, and I'll hope you have a good match and you beat an assistant. Thank you very much. Yeah. See you. Have a good day. Josh Wicks där, som ju var gäst förra veckan, så vi snackade en hel del om Sirius då, så vi kan ta det lite kort bara. Det har gått 8 omgångar nu. Yes. Och det är liksom det är Sveriges näst bästa lag just nu. Ja. Vad är grejen? Nej, men de har ju en otroligt bra spelare i Kingsley Sarfo på mitten som betyder otroligt mycket för dem. Jag kollade inte på den här matchen, men jag har sett highlights efteråt och där man ser honom men nästan leka med Elfsborgs försvaret. Men man ska också säga att Elfsborg, de är inte bra just nu. Låt oss flytta fokus lite från Sirius till Elfsborg då. Vi har startelvan som vi kan lägga upp på bild där. Ja. Så kan vi ta och kolla lite på. Och det är väl framförallt balansen där, Henrik och Filip, som ni är inne på, ser lite halsbrytande ut. Ja, nej, men det är ju, kolla på mittfältet så har vi Daniel Gustafsson till höger, Simon Olsson, Jebali och Lundvall. Och det är ju tre offensiva spelare i... och Olsson som ska vara defensiv. Och han är född 97. Ja. Det är inte snällt att sätta honom på den rollen som Magnus Haglund gör just nu. De har släppt in överlägset mest mål i Allsvenskan. Ja. Och det, trots en bra målvakt. Ja, liksom. Trots en bra målvakt. De borde liksom bara satsa på att spika igen och köra på kontringar. För de har snabba försvarare. Eller så får de skicka Haglund, för han... Ja, men vad tänker du kring det? För det är ändå en erkänt skickligt tränare. Jag har läst, nu är det ett tag sedan, intervju med honom. Han tycker väldigt mycket om italiensk fotboll och sagt att han prejerar försvarsspel. Och vem är det som man ska rikta sin kritik mot där? Är det hela klubben eller som har valt att köpa in fel spelare? Hur ser materialet ut? Hur använder han material? Hur tänker du kring det? Det är någon slags kombination. Det är svårt att gilla defensiv fotboll och ställa upp 7 stycken offensiva på en startelva. Det blir väldigt, väldigt svårt. Och mot ett extremt bra Sirius som är i jätteform. Ja. Gör Sirius 4 mål mot Elfsborg så måste man tänka om. Ja. Och framförallt med den där laguppställningen. Det går inte. Nu har de Jon Jönsson borta till nästa match med rött kort. Ja. Och med en man mindre, då är det ju verkligen Sarfo show. Liksom. Ja. Då får han göra allt som han är så pass bra på. Och alla andra i Sirius spelar verkligen som ett lag. Men får vi bort Haglund, kommer Elfsborg bli ett bättre lag då om det kommer en ny tränare? Kanske vi ser en liten annan balans på mittfält i alla fall, för nu har ni kört på med det här på ett tag. Och det har ju även skrivits i Borås tidning, lokaltidningen, om att alla spelare utom en är emot Haglund och har gått till sportchefen Andreasson och sagt att vi litar inte på vår tränare inför säsongen, och han får ändå sitta kvar. Mm. Och nu så, men det ser inte bra ut. Jag tror att han kommer ryka ganska snart om det inte vänder. Ja. Men de släpper ju 4 mål mot Östersund, 4 mål mot Sirius.
Det, liksom, det måste slå. Djurgården. Ja, det måste slå en klocka. Om man ska då bara avslutningsvis Bergsborg blir lite sådär skönt konspiratoriskt lagd, som du säger på den informationen som kommer innan att spelarna i media talar ut om att de är väldigt missnöjda med sin tränare och senare säsongen kommer igång, inledningen av den som vi ändå är då underpresterar. Finns det en konspiratorisk tanke att man gör det här för att bli av med honom? Eller är man helt ute och på ett italienskt sätt och snurrar? Ja, men jag tror att alla fotbollsspelare någonstans vill vinna. Ja. Sen så handlar det väl mycket om att man får gå om nacke när det väl är, man känner att det går emot en match. När man släppt två mål så kanske man ska kämpa för att inte släppa in två till. Lite så är det. Ja. Och någonstans så måste Elfsborg dra i handbromsen här. Det går inte. Men jag tror någonstans att fotbollsspelarna går in för att vinna matchen och de kämpar livet ur sig. Ja. Men ja. Det ena är det andra kanske. Ja, precis. Vi ska tala om en annan match också som spelades i Göteborg då, IFK Göteborg mot Djurgården. Kan man inte ta efterspelet lite snabbt där först? Börja med efterspelet till en. Det blir ju så att Blåvitt gnällde på domaren som tyckte, med viss rätt får man säga, att det skulle varit offside. Om vi tar den grejen först. Förlåt. Ja, nej, men det är klart att det är klart att det är offside. Det ser ju alla. Ja, men, sa han med ett leende. Men som jag sa till Filip igår när vi chattade lite att det där jämnar ut sig över en säsong. Ja. Kolla på Djurgården Malmö när vi Jotun inte blir utvisad. Och så att domstol, det kommer ge och ta över en säsong. Och ibland så får man med sig poängen och ibland så får man inte det. Sett i hela matchen så är Djurgården det bättre laget. Ja. Men det kan ju du... Jag ska ta kort bara det som hände är alltså att Blåvitt på sociala medier kritiserade domarteamet och enligt Göteborgs-Posten på nätupplagan så säger medieansvarig Ulf Jörnvik att man ber om ursäkt. Ja. Jag gillar ju när man reagerar med hjärtat och kopplar ur hjärnan och bara kör. Sen får man ångra sig efteråt om när och om det blir fel. Men de säger i alla fall nu att de kanske borde ha gjort på ett annat sätt. Men matchen då, Fili, vad tänker du kring när du ser de här två storlagen mötas? Liksom? Vad är dina tankar? Ja, alltså Göteborg har ju gjort... motsatsen mot Elfsborg, att de har ju gått in med inställning och spika igen. Ja. De ska inte tappa några fler 4-0 som mot Häcken. De ska ligga rätt i defensiven. Vilket de faktiskt gör. Göteborg har framåt inte jättemycket lägen, men det ser okej ut bakåt. Mm. Men Djurgården har ju de klart farligaste lägena i matchen. Mm. Sen är det väl surt som spelare att förlora 1-0 på ett offside-mål. Ja. Men det hade kunnat blivit mål i ett annat läge. Ja. Sen måste vi också ta upp punktmarkeringen som Boman står för på Kim Källström. Absolut. Som bjöd med, Källström bjöd ju med honom till Sturehof efteråt på en Skagen. Och det tackar ni nej till tyvärr. Men det hade varit kul för att höra den för att fortsätta samvaron. Och Hasse Backe i studion sa att han gärna ville hänga med. Ja, och att de brukade göra det också, vilket var härligt att höra. Nej, men... där tappar ju Göteborg hela sitt anfall i princip. Det var Omarsson som fick springa runt själv där uppe. Och där hade ju Djurgården spikat igen också. Ja. Vilket känns stabilt. Men Boman följde ju efter honom överallt. Och det såg rätt roligt ut i första halvlek. I andra halvlek så rörde sig Kim mycket, mycket högre upp i banan. Och det blev betydligt bättre. Så det... Men där tror jag att Lennarsson gör lite fel också. Jag tror att Hussein gör det bättre som ensam anfallare om man ska punkta Kim med Boman istället för Omarsson som är fortfarande lite mycket orutin och springer lite hönsigt. Men det var lite snack där innan om att Hussein var tvungen att vila också. Så man vet inte riktigt hur det var. Men det var ju en underhållande match och bra drag på läktarna. Både från Göteborgsklacken och Djurgårdsklacken. Och det är ju... Tele 2 är ju en härlig arena att gå på. Det är liksom mycket, mycket bättre tryck än vad det är på Friends. På grund av liksom akustiken och betongen där inne. Vi ska säga det att det är ofta i media kritik när det blir stökigt kring och runt matcherna. Men den här var inte så stökigt runt och kring. Eller hur såg det ut? Jag märkte inte av någonting innan eller efter. Jag har inte läst någonting heller. Utan... Då kan man ju vara beredd på att vara hyfsat snabb på att kunna liksom premiera och krädda supportrar för att det kanske man ska säga, man ska inte krädda när någon beter sig anständigt, men det har ändå varit struligt och då är de väldigt snabba på att fördöma. Det här är ju ändå en så kallad högriskmatch och den fortlöper rätt snyggt och bra. Det får man ju vara glad över. Fortsätt på den linjen. Framförallt att som Göteborgs supporter har det ju blivit
väldigt arg och förlora 1-0 i Stockholm ett offside-mål. Precis. Så det öppnar ju upp för att det ska stöka till efteråt i alla fall, rent spelmässigt. Ja. Vi ska ta och kolla lite på tabellen då, som vi har varit inne på lite och snackat om. Men här ser vi den på skrift. Sirius 2, Malmö har ryckt. Vad finns det mer att snacka om? Ja, vi har ju Norrköping och AIK där som ligger på 14 poäng också. Ja. Och det intressanta är ju AIK tycker jag. De möter ju Göteborg borta nu nästa omgång och sen så har de derbyt mot Djurgården borta. Mm. Efter det Malmö hemma och Norrköping borta. Så nu möter de toppen. Och tidigare har de mött lite sämre lag. Lyckats vinna med 1-0. De har bara gjort 7 mål på 8 omgångar men släppt in 5. Så nu kommer det avgöras för AIK om de ska hänga med eller inte. De har redan 6 poäng upp till Malmö. Jag tror att AIK får det svårt mest på grund av att Henok Goitom inte spelar. Mm. Som vi pratade om tidigare så förra veckan så somnade ju jag när det var Sundsvalls matchen. Ja, det var inget. Men det var otroligt tråkigt att kolla på AIK i helgen också. Ja. Det säger du inte bara för att du är... Nej, verkligen inte. Nej. Jag älskar Allsvenskan och tittar gärna på alla lag. Ja, men de matcherna de spelar nu, det kan inte vara kul att gå till Frans. Det såg rätt tomt ut också ute på arenan där på läktaren. Verkligen. Men då sticker jag ut hakan och säger att jag tror de vinner derbyt. Bra. Ja. Då får man ju liv i tabellen också. Är det ju att sticka ut hakan med tanke på hur det har gått för Djurgården de senaste derbyn? Men med tanke på hur det ser ut. Tanke på spelet de 8 första omgångarna så är det Djurgården ändå spelat. Men sen går alltid derbyn lever sina egna liv tycker jag. Ja. Men annars har vi ju Norrköping där uppe också. Det är intressant också. Med Norrköping tycker jag. Det är en gamla hemstad. Jag bodde där i flera år och då följer man fotbollen. Jag vet ju hur otroligt viktigt det fotbollslaget är för den stan. Det är liksom... Det är verkligen allt på många sätt och vis. Nu har ju då nya tränaren vår förbundskapten? Janne Andersson. Janne Andersson, tack. Ja. Lämnade Norrköping då. Har den nya lyckats sätta sin prägel på det? Kan man se linjer i spel som gör att det är ett annat Norrköping? Eller har han kört vidare på samma tanke? Som det är mycket samma tanke. Ja. Och det ska man ju inte rubba på heller när de spelar så pass bra. Det är fart, det är platsbyten. Det är yttrar som kommer in i banan och gör mycket poäng. Kolla på Niklas Eliasson som gick från AIK till Norrköping och verkligen har blommat ut och blivit den spelaren som gör poäng och gör målen. Det är lite mindre akvarium där. Det kanske passade honom. Men det tror jag ska man nog tacka Jens Gustafsson för. Ja. Han är andra tränare i AIK. Mm. Går till Norrköping, tar med sig Eliasson och ser den potentialen. Och det är som du säger, han kanske blommar ut bättre i en mindre stad och mindre klubb. Ja. Men han har ju varit jätteviktig de senaste matcherna. Står och skruvar i frisparkar och allt möjligt. Ja, och har petat Moberg Karlsson till bänken som kom från proffslivet i både England och Danmark tror jag innan dess. Ja. Nej, men så de är ju jätteintressanta att följa framåt också. Känns som en liten outsider där i sista kurvan, en bit ut till höger som kan komma och de på. De borde verkligen inte vara en outsider med tanke på hur bra de var i senaste. Nej, men det är ju en mediebevakningsgrej också lite. Att Norrköping har vunnit nu för några år sedan, nu kommer det dröja. Men det är ett bra lag. Ja, verkligen. Vi ska gå in på veckans domarjävel som Henrik brukar utse. Men jag har fått den stora glädjen, förvirringen att utse. Och det är ju, vi går ner ett snäpp i seriesystemet, vi hamnar i Superettan då. Ja. Fattar ni eller? Ja. Vilket var vi snackade om? Jag vet inte om vi har en bild på den gubben där. Robert Daradic med någon form av reservation för där har vi honom. Han ser betydligt bättre ut än vad han var i matchen men i derbyt Göteborg med han ögon till Geir. Vet inte om ni såg den händelsen när Atarskade ska skjuta bollen. Missar bollen. Geisbacken kommer in och får en spark av honom för att han missar bollen. Ja. Och då kommer ett rött kort. Ja. Ett rött kort tar han. Och det handlar inte, fattar du vad jag säger till dig? Det handlar inte om var du står i någon jävla position till den här händelsen. Om du sa det här uppifrån, därifrån, därifrån, så såg hela den fria världen att han sköt på bollen. Det är fullständigt obegripligt att missa det. Verkligen. Fattar du eller? Mm. Och blir man osäker, då kan man, det såg illa ut, möjligen ett gult kort om han är helt jävla felkopplad. Mm. Men han tappar det och gör rött kort. Och sen så fortsätter han den här jävla skandalen och visar du Lantz, som dessutom inte var särskilt upprörd. Nej. Han var inte hälften så förbannad som jag blev framför tv. Utan han kommer till, vad fan håller du på med? Han åkte upp på läktaren, ÖIS-tränaren alltså. Vad var det som hände där? Han måste ju få hjälp från sina andra domare om man är osäker i läget. Inte enda jävla hjälpen han ska men att gå fram och dra det röda direkt känns ju... Ja, det är ju helt fel. Vad fan, det är ju en elitdomare. Det är en domare som dömer på elitnivå. Det är så tråkigt när det är ett derby också. Det är heta känslor och det ska vara lite hårdare spel tycker jag i alla fall.
Då men det var ju inte i närheten av att vara ett hårt spel. Nej. Det kommer en anfallare för ÖIS, missar bollen. Och en kvart senare träffar han Gajsan som kommer springande. Ja. Alla såg det. Och så, det, är alltså ett sånt, det minsta man kan begära då när man gör det här misstaget är att man står upp som en man efteråt och säger att jag har sett det, det blev fel. Mm. Men han flyr ju som en jävla råtta därifrån sen. Ja, det är ju det som är. Men stå för att du gjorde ett fel. Då hade han stått upp och sagt, jag ber om ursäkt för det, jag gjorde fel. Då hade han, okej, han gjorde fel. Men han bara smiter undan och så folk ska, du vet, småvissla sig till nästa jävla match. Men du vet, vad är det för lag? Jag blir så jävla sur på den grejen alltså. Att man inte kan erkänna att man har gjort fel. Jag tycker de har pratat så mycket om i domarbasen om kommunikationen med spelare och media. Men det enda de gör är att de pratar med spelarna under matchens tid. Mm. Men det man faktiskt vill se är ju som du säger, man vill ju att någon går ut och säger så här, nej, jag tycker att det är rätt, jag tycker att det är röda är såklart. Han blev intervjuad efter matchen, men då har han inte sett det. Nej, men det kan han också säga. Han har ju hur många möjligheter som helst att be om ursäkt att han gjorde fel. Nej. Och då är det över. Ber man om ursäkt att jag gjorde fel, då är det ju lugnt. Liksom. Men det har ju varit mycket snack nu om domarna senaste tiden. Om vi går tillbaka till veckans hetaste match mellan Malmö och Östersund där, så är det många som tycker att han tappar det när han ger tre röda. Även Johnny Fedel, den gamla målvakten. Ja, honom gillar det. Han åkte upp på läktaren. Ja. Så det var ju... domarna är hårt utsatta och de skulle tjäna på att kommunicera mycket mer kring sina val och hur de dömer. Och, men det känns som att det kommer bli en stående punkt på under hela säsongen som kommer behöva tas upp lite närmare, och då har vi ju snackat om att vi ska göra en granskare. Bara baserat på att man har ett favoritlag som råkar illa ut, utan mer sakligt försöka lugna ner sig lite. Det var skönt att bli av med den här skiten, för jag har burit med mig sen den här matchen. Alltså. Vi arbetar oss vidare då i programmet och kommer till veckans 08, som då Filip har fått äran att ta hand om den här dagen, eftersom jag hade fullt fokus på vår Daradic-vän där. Ja, det blir Jilan Hamad. Ja. Får väl äntligen ut lite statistik för allt slit han har gjort i alla matcher. Han har ju varit extremt bra, men han har inte fått till det. Han har gjort några assist, men nu får han äntligen göra två mål. Och andra målet är ju ett klassmål. Ja, faktiskt. Långboll upp på Paulsen, han nickar ner, tar ner på bröstet och avslutar direkt. Ja. Och han har ju varit lagets klart bästa spelare. Ja. Så det är ju skönt. Varför att han inte fått den här typen av uppmärksamhet innan då? Är det liksom en nedtonad typ av människa också? Eller varför? Lite grann. Det tycker jag inte är. Nej, jag har sett många intervjuer med honom där han är kaxig och säger att han är allsvenskans bästa spelare. Ja. Så att han är inte nedtonad på något sätt, skulle jag inte säga. Han har väl bara inte fått ut det på planen. Nej, liksom. Han har haft lite otur, derbyt, han har något ribbskott eller sånt där. Men det som är olyckligt för Hammarby är att han gick av skadad. Ja. Att det högg lite i vaden, så vi får se om han spelar nu här mot Malmö. Är det någon status Malmö som finns på den? Det är väl 50-50 till matchen mot Malmö. Och okay, det känns ju konstigt om man inte... Man vill ju att de ska chansa att spela Hamad, och jag tror Hamad vill möta Malmö. Det är klart han vill det. Så det verkar ju... Det är väldigt tråkigt om man missar den matchen. Ja. Men vi har ju också, vi måste även prata lite om, tycker jag, Hammarbys match där ner mot Halmstad, som också är ett jäkla tråkigt lag alltså. Ja. Och vi har ju ett nytt smeknamn på en gammal veckans 08. Ja, vi jobbar bort Mino Mourinho och så plockar vi fram matematiken istället till Hammarbys tränare. Ja, nej, men det är ett tips att lyssna återigen Olof Lunds podcast där Mikkelsen är med. Ja. Och han har berättat att hans bästa ämne var matematik i skolan. Ja. Och det kan man nästan tänka sig med tanke på hur han har plockat bort spelare, gjort förändringar, taktiken och allting. Det är lite matematik över honom och det är jävligt coolt att se, tycker jag. Och det är roligt att Hammarby har fått in en tränare som försöker föra in lite vinnarmentalitet i den klubben som inte haft vinnarmentalitet på 100 år. Nej, så att, inte ens när de vann hade de. Nej, då kickade de ju Sören Kratz där. Så att det är, kom inte hit och vinn i jävel. Nej, så sätt det på kvarnen bland alla andra. Ja, matematiken kommer vi köra på framåt. Men om vi ska gå in på Hammarby lite mer, så har de ju tagit bort Garrison Coffey som var en Jingbladvärning. Han säger i intervjun att det var en box-to-box player, men jag kan for sure säga att det inte är en box-to-box player. Nej. Så han är tillbaka i USA. Nu idag så kom det ut att Mosa, som var lånad, han åker tillbaka till Kroatien. Så att
Även fast jag inte gillar Hammarby så gillar jag att Hammarby har fått in ledare i matematiken och Jesper Jansson då, som är sportchef, som bara, nej, nu ska vi styra upp det här. De kör ju den, liksom, den danska, raka, tydliga taktiken. Jesper Jansson har ju varit i FC Köpenhamn som chefscout. Säger att han gillar Mikkelsen och jag har gillat honom det senaste året. Och det han gillar mest är den raka och tydligheten hos Mikkelsen. Så de verkar ju köra på direkt, peka bort här, in här. Men du som är, ni som har båda då, har ju sån koll på Hammarby och sådär, så kommer, för det är ju ett livstidsprojekt i mångt och mycket, alltså Hammarby, det är ett väldigt speciellt fotbollslag på många olika sätt, det kan vi ägna till ett program åt vid tillfället, men den här typen då som kommer från ett annat håll och är på ett annat sätt, kommer det funka, vill man det här liksom i leden i Hammarby, alltså har den här typen av, om vi kallar honom matematiker då, en annan typ av filosofi som det ändå är. Liksom. Jag tror att det är splittrat. Där har du bättre koll. Men jag tror verkligen att det är splittrat bland Hammarbyarna. Den äldre generationen vill ju att Hammarby ska vara samba. De ska lira fint. Men jag tror att den yngre verkligen suktar efter resultat. Ja, absolut. Jag tror att alla vill att laget ska vinna. Ja. Vinner man med 1-0 och det ser så där ut på plan som man fortfarande vunnit matchen. Ja. Och du är väl inne på att 70-80-tals gänget som spelar samba, det går inte att spela i dagens fotboll. Nej. Då blir det som att som Elfsborg som spelar 4-4 mot Östersund får inte med sig några poäng alls. Nej. Eller spela som Gerhardsson i Häcken och spela 3-3 varje match. Det funkar liksom inte. Nej. Så Hammarby har nog fått in helt rätt person. De har byggt om Årsta. De håller på att ha det som någon slags symbol i att de ska bygga om klubben till det här med vinnarmentalitet. Ja. Bytt jättemånga olika positioner i tränarstaben, mycket olika spelare, så nu är det ju något nytt som ska byggas. En rolig grej kort som du pratade om, att Mikkelsen är rak. Ja. Han kommenterade själv med att i Danmark så var jag normal, det var inte speciellt rak. Och då, alltså, han är ju en light version av vad danskarna är egentligen, och det är ju roligt. Ja, verkligen. Det är bra. Ja, vi följer Hammarby också naturligtvis med intresse och se hur det går med den här vinnarmentaliteten. Vi har ju någonting också när vi plockar fram veckans supportrar, veckan Tifo. Och här har ett namn då dunkat ner precis innan sändningen, blir namnet Ryssholm. Ja. Kan vi få en sorts utläggning och förklaring till vad det handlar om? Här har vi. Det är AFC Eskilstunas ägare, ja. Alexander Ryssholm. Bara en sån sak. Ja. Som har fått massa skit de senaste två veckorna för att han har kringgått 51%-regeln. Ja. Att AFC... Han har väl skitit i den egentligen, kan man säga? Att han har kringgått, ja, både ja och nej. Han har väl, de får skit för att de inte är en förening. Och att de då kringgår 51%-regeln. Ja. Men han har ju på något sätt vaskat fram en egen medlemslista. Ja. Som då både Norrköping och Jönköping Södra skämtar lite om i deras banderoller. Ja, det gillar man ju. Och den första är väl att, nu ser jag inte riktigt vad det står, men jag tror att det är den när de skämtar om hans bussbolag. Ja, just det. Att han ska gå tillbaka till bussbolaget istället för hans hatade fotbollag. Ja. Jag tycker också att, när man ändå ska stanna vid Ryssholm och AFC, att jag tror någonstans att det är jobbigt just nu som supporter att vi har AFC uppe och att man har Ryssholm och så. Men om några år så kommer det vara normalt och då kommer man inte liksom ha det här samma hatet mot dem, om de hänger kvar såklart. Nej. För att det är någonstans här, fotbollen utvecklas och... AFC har ju tagit sig upp till allsvenskan på grund av att de har spelat bra fotboll. Ja. Inget annat. De har inte haft större budgetar än vad de andra superettanlagen hade tidigare. Ja. Snarare mindre budgetar. Jag tror att Östersund hade omsättning på 40 miljoner ungefär när de gick upp. Mm. Och AFC hade runt 20, hälften där. Så att de får mycket skit, Ryssholm framförallt, men AFC, jag tycker man ska hålla isär det lite. Och vi kan väl tisa lite om det, att vi kommer ha AFCs kanske hetaste spelare här framöver. Omar Edari, som vi ska granska lite, ta tempen på lite närmare. Och det ska bli, men det blir kul, istället för att vi också bara vi sitter här, så kommer en från klubben och berättar om hur det faktiskt är och hur han upplever det och allting runt omkring och så. Det finns väl en kort grad man kan säga när det gäller den här typen av företeelser då, med klubbar som flyttas till städer och som köps och som skapas, så att säga. Att det finns ju en sån här genuin fotbollsnerv som kanske kan ta skada av det. Det finns Red Bull, vad de nu heter, nere i Schweiz. Ja, Red Bull Salzburg och Red Bull Leipzig i Tyskland. Och nämner man den här typen av lag för riktiga sådana fans, så blir de lite nervösa och tänker att
men som du säger, när tiden går och man ser, men någonstans är det ändå på fotbollsplan, de ska väl leverera, gör de inte det så kommer de inte vara kvar i Allsvenskan, oavsett hur mycket pengar de har. Liksom. Och det ska vi säga så att de inte levererar i nuläget. Nej, exakt, precis, de ligger sist va? Ja. Så men det hade ju varit, hade det varit AFC som låg på Sirius plats och tvärtom, då hade det nog varit ett jäkla mer... Det hade varit värre kanske. Ja, det tror jag. Sen rent poetiskt kan man säga att du rimmar man bussbolag på fotbollslag så är man ju på en 2-3 stjärnor ändå. Med all respekt till de fans som körde den grejen. Vi har ju också när vi plockar fram lite sköna favoritspelare som vi väljer och som bjuder på sig själva i sociala medier, och det trivs vi ju med. Är det Crespo som vi kör först här eller? Som jag tror vi har... Ja, vi får se. Vi rullar så får vi ja, se vi ska ta vi rulla. Först. Vi har ju några stycken som vi gör. Ja, det är ja där har vi dem. Det där är så jobbigt. 10 seconds, kom on. Han är ju fantastisk. Five, four, jag vet inte ens om jag hade kommit upp på den där pärsen faktiskt och klarat. Ja. Bara stå så där. Du har ju kört den här när du hade ont i ditt knä. Ju. Ja, när jag rehabbade mitt korsband så fick jag göra den här i slutet. För jag klagade faktiskt lite på min sjukgymnast att det var lite för enkelt. Och då drog ju hon på med den här. Mountain climber kallas det. Hur gick det för dig? Ja, men det är ju... Jag klarade 15 gånger 4, man får vila 50 sekunder emellan. Ja. Men sen gick jag raka vägen ut i omklädningsrummet och spydde. Ja. Alltså det har aldrig snurrat så mycket. Vad var det du sa? Det är plankan gånger? Eller ja, var, alltså, det ser ju riktigt jobbigt ut. Ja, nej, men det där klarade ju Crespo med ett leende. Det jag såg att han log. Ja. Han log emellan. Ja, det är en av anledningen till varför han är med. Har vi någon mer sån film att visa, tror jag? Eller var det den vi hade kanske? Ja, vi har en till här som kommer att rulla. Kolla här. Jag vet inte riktigt vad det är som händer här. Det är den skadade tränaren Mito Nilsson i... Målvakten. Målvakten. Ja, just det. I Norrköping. Ja. Som börjar bli tillbaka och han la ut den på sin egen... Ja, han skrev det när materialaren säger att man ska lägga bollarna i nätet och sen bara drar han in den från halvplan. För det såg nästan så trickfilmat ut. Ja. Det finns ju sådana, du vet, de här när de står från ena och skjuter i krysset från andra. Men det är roliga, den där har han bett om, för det där är ett program som man kan köpa som filmar planen hela tiden. Ja. Som tränarna har för att mäta statistik och hur spelarna löper och grejer. Och det är därför läktaren blir helt svart. Så då har jag han slagit den där och sen har jag gått och bett och be om att få ut filmen efterhand sen. Aha, okej. Okay. Så det är i den ordningen. Och han fick den ut... Han fick den också. Ja, ja, det är klubbarna själva som köper in det där programmet för att ha och kunna mäta statistik på allt. Jag älskar sociala medier i det här programmet. Alltså. Ja. Underbart. Stort tack för att ni har kollat på Studio Allsvenskan. Tack Henrik, tack Filip. Vi är tillbaka nästa vecka och det är en massa fina matcher som spelas. Östersund-Sirius bland annat, och sen är det ju då Stockholms derby 22 maj också. Vi är tillbaka någon dag efter det. Ta hand om varandra så ses vi snart igen. Ciao!